Lektion 1. Rengöringskonspirationen. Strax efter att du har rengjort det får hon min far, min brors syster och mig att hjälpa henne med städningen. Den sekvensen låter bekant i många hushåll. Planerar hon arbete för att involvera hela familjen medvetet? Ibland syftar samordningen till att slutföra uppgifter snabbare och bygga lagarbete. Kommer alla att känna sig användbara när de får tydliga roller? Tydliga roller minskar förvirring och ökar effektiviteten. Tror du att vissa familjemedlemmar kan känna sig utnyttjade? Upplevd exploatering kan orsaka förbittring och spända interaktioner. Ska sysslor tilldelas med samtycke och förklaring? Frivilliga överenskommelser främjar samarbete och bevarar värdighet. Kommer en kort plan och schema att förhindra förfrågningar i sista minuten? En enkel plan klargör förväntningar och respekterar personlig tid. Kan familjehistoria påverka hur uppgifterna delas upp? Tidigare mönster formar roller och förväntningar inom familjedynamiken. Är det kontroversiellt att insistera på traditionella könsuppdelningar? Könsuppdelningar väcker debatt om rättvisa och utvecklande normer. Bör förhandlingar ersätta antagande vid tilldelning av uppgifter? Förhandlingar främjar rättvisa och modellerar respektfull kommunikation. Kommer incitament eller delade belöningar att motivera deltagande? Delade belöningar, till exempel en gemensam måltid, uppmuntrar samarbete. Tror du att offentligt beröm ökar viljan att hjälpa? Uppriktigt erkännande förstärker positivt beteende och moral. Kan politiserade debatter om obetalt inhemskt arbete dyka upp? Diskussioner om osynligt arbete blir ofta heta och nödvändiga. Bör media och kreatörer lyfta fram värdet av hushållsarbete? Synlighet validerar bidrag och stöder uppmaningar till rättvis behandling. Kommer att lära barn sysslor att gynna deras framtida självständighet? Tidigt engagemang bygger kompetens och livslångt ansvar. Ska uppgifter matcha ålder och fysisk förmåga när det är möjligt? Åldersanpassade uppgifter säkerställer säkerhet och framgång för unga hjälpare. Kommer roterande uppgifter att förhindra utbrändhet och tristess? Rotation fördelar ansvar och främjar bred kompetensutveckling. Tror du att skriftliga sysslor minskar konflikter? Diagram skapar transparens och minskar tvetydighet om förväntningar. Bör konsekvenser och belöningar vara tydligt angivna och rättvisa? Rättvisa system upprätthåller förtroende och ansvar bland deltagarna. Kan kulturella normer komplicera antagandet av nya sysslor? Kulturella förväntningar påverkar acceptans och kräver känslig förändringshantering. Kommer öppna familjemöten att hjälpa till att omförhandla hushållsroller? Familjemöten ger ett strukturerat forum för att lufta problem och lösningar. Bör emotionellt arbete också erkännas och fördelas? Emotionellt arbete måste erkännas tillsammans med fysiska sysslor för äkta rättvisa. Kommer outsourcing av vissa uppgifter att vara en rimlig lösning för upptagna familjer? Betald hjälp kan lindra trycket men måste passa hushållets budget och värden. Kan det uppstå debatt om privilegier och tillgång till anställd hjälp?
Diskussioner om privilegier är viktiga för att förstå val och systemiska begränsningar. Bör skapare presentera sysselstrategier med kulturell nyans. Nyanserad presentation undviker stereotyper och respekterar olika familjemodeller. Kommer modellering av artigt språk för förfrågningar och avslag att hjälpa eleverna? Artiga skript lär ut praktiskt ordförråd och bevarar relationer. Planerar du att rollspela sysslor för handlingar för utbildningsvideor? Rollspel visar språkanvändning och konfliktlösning i sammanhang. Bör innehållet innehålla korta fraser för att delegera uppgifter tydligt? Kortfattade fraser stöder förståelse och uppmuntrar praktisk tillämpning. Kommer du att ta itu med säkerhet när du ber barn att hjälpa till med städning? Säkerhetsvägledning förebygger olyckor och sätter ansvarsfulla gränser. Bör tacksamhet modelleras uttryckligen efter att uppgifterna är slutförda? Att uttrycka tack förstärker samarbete och känslomässig belöning. Kommer du att visa exempel på rättvisa sysslor för olika hushåll? Olika exempel hjälper tittarna att anpassa idéer till sina egna familjesituationer. Kan kontroversiella åsikter om obligatoriska sysslor för tonåringar dyka upp? Åsikterna varierar och motiverad diskussion hjälper familjer att välja lämpliga tillvägagångssätt. Bör innehållet uppmuntra förhandlingar snarare än ensidiga order? Förhandlingar respekterar autonomi och bygger ömsesidig respekt över tid. Kommer du att inkludera tips för att balansera sysslor med arbets- och studiekrav? Tidshanteringsstrategier underlättar trycket och förhindrar överbelastning. Bör familjeavtal ses över regelbundet när omständigheterna förändras? Regelbunden granskning håller arrangemangen rättvisa och lyhörda för nya behov. Kommer du att tillhandahålla nedladdningsbara mallar för sysslor och mötesagendor? Mallar erbjuder praktiska utgångspunkter och minskar implementeringsfriktionen. Kan trender på sociala medier förvränga familjens arbete som glamoröst? Trendiga skildringar kan minimera verklig ansträngning och dölja systemproblem. Bör skapare vara transparenta om iscensatta scener i livsstilsinnehåll? Transparens upprätthåller förtroende och modellerar etiskt innehållsskapande. Kommer du att bjuda in tittarna att dela sina egna sysslösningar med respekt? Delade erfarenheter berikar samhället och ger olika perspektiv. Bör moderatorer upprätthålla respektfull diskussion i kommentarerna? Respektfull moderering skyddar deltagarna och uppmuntrar konstruktivt utbyte. Kommer du att modellera kortfattad, formell engelska för att undervisa artiga förfrågningar? Formella, korta meningar stöder tydlighet och enkel inlärning för tittarna. Planerar du att ta itu med konfliktlösningstekniker för hushåll? Konflikttekniker som aktivt lyssnande och kompromisser förbättrar resultaten. Bör familjer fira slutförandet av sysslor med meningsfulla ritualer? Ritualer skapar positiva associationer och förstärker samarbetsvanor. Kommer du att betona att sysslor lär ansvar snarare än straff? Att inrama sysslor som kompetensbyggande motiverar deltagande och minskar förbittring. Bör ekonomisk läskunnighet knytas till sysslornas förväntningar för äldre barn? Att koppla sysslor till att lära sig om pengar kan lära ansvarsskyldighet och målsättning.
Kommer du att varna för att använda sysslor som känslomässig hävstång? Att använda sysslor manipulativt skadar förtroende och psykologiskt välbefinnande. Tror du att den offentliga debatten om inhemskt arbete kommer att fortsätta att intensifieras? Debatterna kommer att utvecklas när sociala normer och ekonomiska verkligheter förändras globalt. Bör beslutsfattare överväga inhemskt arbete i ekonomiska åtgärder? Att erkänna hushållsarbete i politiken återspeglar dess verkliga sociala och ekonomiska värde. Kommer din lektion att uppmuntra familjer att utforma rättvisa, praktiska system tillsammans? Målet är att inspirera till respektfullt samarbete och hållbara hushållsmetoder. Jag kommer att presentera balanserade, praktiska strategier, modellera artigt språk för elever och förespråka värdighet och rättvisa när det gäller att dela hushållsarbete. Lektion 2. Äktenskapslagar och migrationstrender. Var det också lättare att gifta sig i Nevada än i vissa andra stater över tiden? Nevada utvecklade ett rykte för snabba och tillgängliga äktenskapsförfaranden. Vilka historiska faktorer gjorde Nevada attraktivt för par? Milda uppehållsregler och minimala väntetider drog många partners. Påverkade enkelheten flykt- och destinationsbröllopskulturen? Ja, det skapade en blomstrande industri kring spontana och planerade fackföreningar. Fanns det praktiska skäl utöver laglig enkelhet? Närvaron av kontorister, kapell och turisminfrastruktur stödde ceremonier. Svarade grannstaterna på Nevadas popularitet? Vissa stater reviderade lagar, men många behöll längre förfaranden av politiska skäl. Kan sociala normer ha drivit människor att söka Nevada-ceremonier? Social flexibilitet och integritet motiverade ofta par att resa för äktenskap. Spelade ekonomiska incitament en roll för lokala företag? Hotell, fotografer och leverantörer tjänade på ökad bröllopsturism. Fanns det kontroverser om att gifta sig utan lokal tillsyn? Kritiker hävdade att snabba äktenskap riskerade otillräcklig rådgivning och impulsiva beslut. Utvecklades rättsliga skyddsåtgärder för att ta itu med dessa problem? Stater genomförde åtgärder som väntetider och rådgivningsalternativ över tid. Hur påverkade förändringar i interstatligt erkännande par? De flesta stater erkände äktenskap utanför staten, men juridiska frågor uppstod ibland. Var det tvister om ålder, samtycke eller dokumentation? Ja, inkonsekvent dokumentation och ålderslagar ledde ibland till komplexa juridiska granskningar. Gjorde högprofilerade ärenden lagstiftningsreform? Publicerade incidenter fick ofta lagstiftare att skärpa eller förtydliga reglerna. Hur påverkade rörlighet och transportförbättringar äktenskapsturismen? Enklare resor utökade upptagningen av par som var villiga att flytta kort för att gifta sig. Fortsatte den kulturella attraktionen av snabba ceremonier trots reformer? Överklagandet skiftade mot tema- eller destinationsbröllop snarare än ren hastighet. Påverkades äktenskapsnivån av ekonomiska cykler i sådana jurisdiktioner? Ekonomiska boom och byst korrelerade med fluktuationer i efterfrågan och utgifter för bröllop. Påverkade Nevadas lagar par av samma kön före rikstäckande erkännande? För många gav Nevada pragmatisk tillgång när andra stater begränsade äktenskapet.
Interagerade juridiska strider om äktenskapets jämlikhet med dessa jurisdiktionsval. Tvister och skiftande federala beslut förändrade var och hur par valde att gifta sig. Finns det etiska debatter om att främja bröllopsturism med kort varsel? Etiska problem inkluderar exploatering, lokal påverkan och allvaret i engagemang. Kan främjande av snabba äktenskap ses som trivialiserande äktenskap? Vissa ser det som trivialiserande medan andra ser det som ökad personlig frihet. Svarade religiösa institutioner på trenden annorlunda? Svaren varierade. Vissa omfamnade uppsökande verksamhet, andra betonade traditionell förberedelse. Hur formade konsumentkulturen förväntningarna om bröllopsproduktion? Marknaden skapade olika alternativ, från minimala juridiska ceremonier till fullskaliga evenemang. Balanserade lagstiftningsåtgärderna valfrihet och skydd för utsatta parter? Lagstiftare sökte balans genom åldersverifiering, samtyckekontroller och väntregler. Kommer digitala register och onlineverifiering att förändra framtida äktenskapslogistik? Tekniken effektiviserar dokumentationen, men väcker oro för integritet och bedrägerier. Kan online-licensiering skapa nya kontroverser om jurisdiktion? Virtuella processer kan leda till debatter om bosättningskrav och juridisk giltighet. Finns det internationella paralleller till Nevada-modellen? Andra jurisdiktioner med avslappnade regler blev också nav för destinationsäktenskap. Står dessa platser inför liknande sociala och juridiska utmaningar? De stöter på jämförbara frågor om tillsyn, turismpåverkan och reformtryck. Hur ska innehållsskapare hantera kontroversiella aspekter av äktenskapsturism? Presentera balanserat sammanhang, inkludera expertperspektiv och undvik glamoriserande riskabla metoder. Kommer publikintresset sannolikt att öka med berättelser om riktiga par och juridiska nyanser? Personliga berättelser i kombination med juridisk tydlighet engagerar tittarna och utbildar eleverna. Bör lektioner innehålla nyckelordförråd om äktenskapslag och förfaranden? Juridiska termer, procedurfraser och villkorligt språk berikar elevernas förståelse. Kan diskussion om historiska förändringar i lag erbjuda språk och kritiskt tänkande? Historiska jämförelser utvecklar ordförråd och analytiska färdigheter för avancerade elever. Är det viktigt att diskutera samtycke, ålder och jämlikhet uttryckligen? Explicit diskussion skyddar utsatta målgrupper och främjar ansvarsfull förståelse. Kommer att presentera flera synpunkter på frågan uppmuntra debatt och engagemang. Balanserad debatt stimulerar kritiskt engagemang samtidigt som man modellerar respektfull diskurs. Bör innehållsskapare tillhandahålla resurser för tittarna för att lära sig lokala lagkrav? Att rikta tittarna till officiella källor förhindrar felinformation och stöder lagliga åtgärder. Kommer trendiga kontroverser om jurisdiktionsäktenskap att dra högre tittare? Kontroversiella ämnen ökar ofta intresset men kräver noggrann, etisk behandling. Kan dramatisering av extrema fall vilseleda eleverna om typiska upplevelser? Sensationalism riskerar felinformation, saklig inramning bevarar pedagogiskt värde. Bör lektionen innehålla övningsdialoger för tillämpning av juridiskt ordförråd? Dialoger hjälper eleverna att använda termer i sammanhang, vilket förbättrar retention och flyt.
Kommer införandet av tidsplaner för lagändringar att klargöra komplex utveckling? Tidslinjer förenklar kronologin och visar orsak och verkan i politiska förändringar. Bör lektionen ge råd till rådgivande juridisk rådgivare i komplicerade fall? Att uppmuntra professionell rådgivning respekterar komplexitet och juridisk risk. Kommer känslig behandling av personliga berättelser att upprätthålla tittarnas förtroende? Känslighet bevarar värdighet och inbjuder konstruktivt tittarsvar. Kan migration och rörlighetsmönster fortsätta att forma äktenskapspraxis? Rörlighet kommer att förbli en central faktor i hur och var människor väljer att gifta sig. Tror du att en balanserad video både kan trenda och utbilda om detta ämne? Med tankeväckande inramning kan det utlösa samtal medan du undervisar språk och lag. Jag kommer att förbereda en nyanserad, väl undersökt lektion som förklarar juridiska skillnader, modellerar respektfull dialog och utrustar eleverna med exakt ordförråd och kritiska frågor. Lektion 3. Picknickbeslut och praktiska saker. Ska vi ta med egen lunch eller äta där? Vi kan ta med egna smörgåsar och ha en trevlig picknick. Kommer hemlagad mat att vara fräschare och mer ekonomisk? Hemlagade smörgåsar sparar ofta pengar och passar kostbehov. Bör vi överväga livsmedelssäkerhet för lättfördärvliga föremål? Fördärvliga föremål kräver kylning och noggrann hantering. Kommer en liten kylare och ispaket att räcka för eftermiddagen? Kylare och ispaket håller säkra temperaturer i flera timmar. Ska vi välja robusta bröd för att förhindra soggighet? Robusta bröd som ciabatta och fullkorn håller fyllningarna bra. Kommer kryddor i separata behållare att hålla smörgåsar skarpa? Att separera våta ingredienser till servering bevarar konsistens och smak. Ska vi inkludera protein- och grönsaksalternativ för balans? Balanserade fyllningar ger energi och näringsvariation för en lång dag. Kommer packningsredskap och servetter att göra det lättare att äta utomhus? Redskap, servetter och våtservetter förbättrar renheten och komforten. Ska vi ta med återanvändbara tallrikar och koppar för att minska avfallet? Återanvändbara föremål återspeglar hållbarhet och ser snygga ut på en picknick. Kommer sopsäckar och återvinningspåsar att hålla området rent? Att bära skräp och återvinningspåsar skyddar miljön och lokala regler. Ska vi förbereda allergisäkra alternativ för gäster? Att tillhandahålla tydliga etiketter och allergifria alternativ garanterar säkerhet och inkludering. Kommer en enkel menyskylt hjälpa gästerna att välja säkert? Ett litet tecken med ingredienser minskar förvirring och stöder kostbehov. Ska vi planera för vädret genom att ta med lätt skydd? Ett kompakt pop-up-skydd och picknickfilt skyddar mot sol och lätt regn. Kommer solskyddsmedel och hattar att behövas på soliga dagar? Solskyddsmedel och hattar skyddar huden och stödjer komforten under middagsutflykter. Ska vi överväga offentliga anläggningar för handtvätt och toaletter? Att kontrollera närliggande bekvämligheter stöder hygien och planering för grupper. Kommer bärbar handdesinfektionsmedel att fungera som en användbar säkerhetskopia? Handdesinfektionsmedel är bekvämt när rinnande vatten inte är tillgängligt. Ska vi ställa in picknicken för att undvika toppvärme och trängsel?
Tidig eftermiddag eller sen morgon ger ofta svalare temperaturer och tystare platser. Kommer transport av mat att kräva stabila behållare? Lufttäta, läckagesäkra behållare förhindrar spill och bevarar färskhet. Ska vi inkludera enkla desserter som reser bra? Bakverk som muffins och robusta kakor överlever transitering och glädjer gästerna. Kommer drycker att behöva isolering för att hålla sig svala eller varma? Isolerade flaskor håller drycketemperaturerna under längre perioder. Ska vi samla lokala regler om picknick i offentliga utrymmen? Att känna till parkregler förhindrar böter och respektera lokal förvaltning. Kommer tillstånd att krävas för större sammankomster eller grillar? Stora grupper och öppna lågor kräver ofta tillstånd eller reservation av utrymme. Ska vi planera sittplatser för komfort och tillgänglighet? Tillgängliga sittplatser och tydliga vägar tillgodoser olika gästbehov. Kommer underhållning som kort eller bärbara högtalare att förbättra stämningen? Tysta spel och mjuk musik kan förbättra social bindning utan att störa andra. Ska vi hantera volym och överväga grannar och vilda djur? Låg volym visar respekt för omgivningen och minskar störningar i vilda djur. Kommer det att vara klokt att ta med ett litet första hjälpen-kit? Grundläggande medicinska förnödenheter hanterar mindre skärsår, insektsbett och andra vanliga problem. Ska vi förbereda oss för insekter med repellenter och matskydd? Insektsmedel och nätöverdrag håller skadedjur borta från människor och mat. Kommer packning av en fällkniv och skärbräda att hjälpa till med matlagning på plats? En liten skärbräda och säker kniv möjliggör slutmontering och snygg servering. Ska vi fördela matvaror för att hålla huvudrätterna fräschare? Att hålla vissa föremål till strax innan du äter bevarar kvalitet och presentation. Kommer märkning av behållare med namn att förhindra förvirring? Tydliga etiketter hjälper gästerna att identifiera sina val och minska avfallet. Ska vi erbjuda alternativ för vegetariska och veganska gäster? Inkluderande menyer respekterar preferenser och utökar njutningen för alla. Kommer portionskontroll att hjälpa till att begränsa rester och minska avfallet? Rimliga delar undviker överskott och förenklar rengöringen i slutet. Ska vi uppmuntra gästerna att ta med påfyllningsbara vattenflaskor? Påfyllningsbara flaskor minskar plastavfallet och säkerställer hydrering hela dagen. Kommer att tillhandahålla enkla redskap för servering stödja hygien? Serveringsredskap förhindrar korskontaminering och upprätthåller renheten. Ska vi planera en kort städperiod i slutet av picknicken? En kollektiv sanering lämnar platsen orörd och modellerar bra förvaltning. Kommer delning av matlagningsansvar att minska förberedelsestressen? Att dela uppgifter sprider ansträngning och ger olika bidrag till menyn. Ska vi fotografera installationen för framtida planering och marknadsföring? Fotografier kan hjälpa till att organisera framtida evenemang och tillhandahålla innehåll för kanaler. Kommer pumpbara dispenser för såser att minska röran? Pumpdispensrar skapar snygg service och minimerar spill och avfall. Ska vi tillhandahålla brickor eller brädor för delade tallrikar? Delade tallrikar på brädor uppmuntrar gemensam servering och minskar engångsslitage.
Kommer att ha en extra filt och extra kuddar öka komforten. Extra komfortartiklar rymmer oväntade gäster och varierade sittpreferenser. Ska vi undvika starkt luktande livsmedel i delade allmänna utrymmen? Stark lukt kan störa andra och locka insekter i onödan. Kommer roterande sittplatser att ge alla utsikt och frisk bris? Rotering möjliggör rättvis njutning av skugga, utsikt och luft. Ska vi bekräfta kostbegränsningar när vi bjuder in människor? Bekräftande begränsningar förhindrar besvärliga situationer och skyddar hälsan. Kommer inkludering av konversationsmeddelanden att hjälpa engelska språkövningar? Uppmaningar hjälper eleverna att engagera sig, öva nya ord och upprätthålla vänlig diskurs. Ska vi förbereda en kort lista med artiga fraser för att skicka rätter? Artiga fraser skapar smidig interaktion och modellerar artig språkanvändning. Kommer att hålla meningar korta och formella i demonstrationer hjälpa eleverna? Korta, formella meningar är lättare för eleverna att följa och upprepa. Ska vi spela in korta instruktionsklämmor för packning och installation? Instruktionsklipp kan locka till sig visningar och ge användbara checklistor för publiken. Kommer kontroverser att uppstå om allmänna utrymmen lämnas orörda av besökare? Oordning väcker samhällets oro och skadar rykte, så vård är viktigt. Bör skapare modellera bästa praxis för att undvika kontroverser och uppmuntra följare? Modelleringsansvar stärker trovärdigheten och uppmuntrar positivt beteende. Kommer att ta med våra egna smörgåsar och planera noggrant skapa en minnesvärd utflykt? Tankeväckande förberedelser garanterar komfort, säkerhet och njutning för alla deltagare. Jag kommer att förbereda kylaren, montera balanserade smörgåsar och organisera förnödenheter för en omtänksam och trevlig picknick. Lektion 4. Ömsesidig respekt och samarbetsprocess. Säker, låt oss först komma överens om att behandla varandra med respekt under hela processen. Respekt skapar en produktiv och förtroendefull miljö. Hur ska vi definiera respektfullt beteende i vårt samarbete? Vi lyssnar aktivt och undviker att avbryta varandra. Ska vi anta tydliga regler för turtagning och feedback? Tydliga regler förhindrar förvirring och säkerställer rättvisa. Kommer vi att använda formellt språk för att upprätthålla tydlighet och professionalism? Formellt språk kommer att modellera korrekt användning för eleverna och minska tvetydigheten. Ska vi sätta gränser för kritik och beröm? Gränser kommer att hålla kritiken konstruktiv och beröm uppriktig. Kommer vi att förbinda oss till snabba svar och tillförlitligt deltagande? Tillförlitlighet främjar fart och visar ömsesidig hänsyn. Ska vi dokumentera beslut för att undvika missförstånd senare? Dokumentation skapar en delad post och hjälper till att ansvara. Kommer vi att erkänna misstag öppet och lära av dem? Att erkänna fel främjar tillväxt och modellerar ödmjukhet. Ska vi schemalägga regelbundna incheckningar för att bedöma framstegen? Regelbundna incheckningar kommer att hålla processen på rätt spår och ta itu med problem tidigt. Kommer vi att gå med på att använda inkluderande språk för att välkomna olika röster? Inkluderande språk gör utrymmet säkrare och mer tillgängligt.
Ska vi bjuda in olika synpunkter och diskutera dem respektfullt? Respektfull debatt förfinar idéer och stärker resultaten. Kommer sekretess att behövas för känsliga frågor? Sekretess skyddar förtroende och uppmuntrar uppriktighet vid behov. Ska vi sätta förväntningar på mötesförberedelser och punktlighet? Beredskap och punktlighet respekterar allas tid och ansträngning. Kommer vi att definiera beslutsförfaranden i förväg? Fördefinierade procedurer minskar maktkamp och hastighetsupplösning. Ska vi rotera roller för att dela ansvar och perspektiv? Roterande roller bygger empati och breddar kompetensutvecklingen. Kommer vi att gå med på att skilja personlig kritik från professionell kritik? Att separera de två förhindrar defensivitet och håller fokus på resultat. Bör vi upprätta en neutral process för konfliktlösning? En neutral process bevarar relationer och återställer samarbetet. Kommer vi att förbinda oss till evidensbaserade argument snarare än retorik? Bevis motiverar diskussion och minskar oproduktiv spekulation. Bör vi välkomna externa experters synpunkter vid behov? Expertinsatser kan lösa tekniska frågor och ge trovärdighet. Kommer vi att spåra åtgärdsobjekt och tilldela tydligt ägande? Ägarskap säkerställer uppföljning och mäter ansvarsskyldighet. Ska vi fira milstolpar och små prestationer tillsammans? Firandet upprätthåller moral och erkänner kollektiv ansträngning. Kommer vi att säkerställa tillgänglighet för deltagare med olika behov? Tillgänglighet garanterar lika deltagande och återspeglar genuin respekt. Ska vi tillhandahålla tydliga dagordningar och kortfattade sammanfattningar för varje session? Dagordningar och sammanfattningar främjar effektivitet och stödjer minneslagring. Kommer vi att sätta normer för elektronisk kommunikation och svarstider? Normer minskar missförstånd och skapar förutsägbar interaktion. Ska vi definiera acceptabelt beteende för kommentarer och forum online? Uppföranderegler håller offentliga utrymmen säkra och konstruktiva för eleverna. Kommer vi att erbjuda konstruktiva alternativ när vi inte håller med om förslag? Alternativ uppmuntrar problemlösning snarare än bara kritik. Ska vi dokumentera lärdomar och bästa praxis längs vägen? Att dokumentera lektioner skapar värde för framtida team och projekt. Kommer vi att se till att bedömningskriterierna är öppna och rättvisa? Öppenhet i bedömningen bygger förtroende och förtydligar förväntningarna. Ska vi uppmuntra mentorskap och kamratstöd inom gruppen? Mentorskap påskyndar kompetensöverföring och stärker samhället. Kommer vi att ta itu med maktobalanser proaktivt och känsligt? Att erkänna obalanser möjliggör riktade åtgärder för att säkerställa rättvisa. Ska vi bjuda in anonym feedback för att visa problem på ett säkert sätt? Anonyma kanaler avslöjar ofta problem som direkt feedback saknar. Kommer vi att ge utbildning i respektfull kommunikation där det är användbart? Utbildningen utrustar deltagarna med praktiska verktyg för bättre interaktion. Ska vi planera för periodisk extern granskning för att upprätthålla standarder? Extern granskning erbjuder opartiska perspektiv och kan signalera trovärdighet.
Kommer vi att göra plats för vila och undvika orealistiska arbetsbelastningar? Rimliga arbetsbelastningar skyddar välbefinnandet och upprätthåller långsiktig kvalitet. Ska vi publicera en uppförandekod för alla medarbetare att underteckna? En undertecknad kod klargör skyldigheter och bekräftar kollektivt åtagande. Kommer vi att reagera på överträdelser av beteendet snabbt och rättvist? Snabba, rättvisa svar upprätthåller integritet och skyddar deltagarna. Ska vi se till att belöningar och erkännande fördelas rättvist? Rättvist erkännande uppmuntrar fortsatt bidrag och rättvisa. Kommer vi att använda kortfattade, formella meningar för att hjälpa engelska elever att följa vår process? Korta, formella meningar hjälper eleverna att analysera struktur och ordförråd tydligt. Ska vi modellera respektfull oenighet i offentliga diskussioner för utbildningsvärde? Modellering av respektfull oenighet lär konfliktnavigering och kritiskt tänkande. Kommer vi att åta oss att ständigt förbättra våra samarbetsnormer? Kontinuerlig förbättring anpassar processen till verklig erfarenhet och intressenters behov. Ska vi tillhandahålla tydliga kontaktpunkter för eskalering och stöd? Tydliga kontakter möjliggör snabb hjälp och förhindrar felhantering av eskalering. Kommer vi att dokumentera och dela framgångar för att inspirera andra team? Att dela framgångar sprider bästa praxis och firar samhällets prestationer. Ska vi anpassa vår process till bredare institutionella eller samhällsvärden? Anpassningen stärker legitimiteten och stöder samordnade åtgärder. Kommer vi att vara transparenta om begränsningar och osäkerheter i våra planer? Öppenhet om gränser bygger realistiska förväntningar och förtroende. Ska vi bjuda in samhällsdeltagande samtidigt som vi skyddar eleverna från skada? Att balansera öppenhet med skydd maximerar engagemang och säkerhet. Kommer vi att granska och revidera avtalet regelbundet baserat på feedback? Periodisk revision säkerställer relevans och lyhördhet för förändrade behov. Ska vi betona ömsesidig respekt som grunden för alla beslut? Ömsesidig respekt förankrar samarbete och möjliggör konstruktiva framsteg. Jag kommer att upprätthålla dessa principer, främja en respektfull process och se till att vårt arbete förblir etiskt, inkluderande och effektivt.